title of my message is a house of praise and thanksgiving. Vi ska vara ett hus av tacksägelse. The Holy Spirit, when he comes and indwells you, när den helige ande kommer och in i dig, he will cause you to become a vessel, a temple of praise and thanksgiving. Så gör han dig till ett kärl som är fullt av tacksägelse. When a person is demonized, när en person är demoniserad, they tend to be angry, negative, complaining, accusative. Så blir människor oftast arga och klagar mycket. But when the Holy Spirit indwells us, när den helige ande flyttar in and dominates us, och dominerar oss genom sitt ord, he will give us an attitude of thanksgiving and praise. Så ger han oss en ny attityd av tacksamhet och lovsång. When we enter into thanksgiving, när vi går in i tacksägelse, as a normal course of our life, som en del av vårt naturliga uttryckssätt, it attracts the anointing. Så attraherar det smörjelsen. When you leave this place, när du lämnar den här platsen, when you come offline, när du går offline, if you continue in an attitude of thanksgiving and praise, om du stannar kvar i en attityd av tacksägelse, the anointing continues to work in you. Så kommer smörjelsen fortsätta sitt verk inom dig. But people who start confessing negative things, complaining, men när man börjar klaga och proklamera negativa saker, it can disconnect them from that healing and delivering power. Så kan det frånkoppla dig från den kraften, helande kraften. Many people are healed after or have their experience of God after the meeting as well. Många människor har sitt helande efter mötets slut. We recently had a testimony of Hanika. Vi fick ett vittnesbörd från en kvinna. She was tone deaf. She couldn't sing. She couldn't sing. Hon kunde inte sjunga rent. Hon sjöng falskt. She couldn't play the guitar. Hon kunde inte spela gitarr. Couldn't keep in time. Och hålla takten. And a few years ago she received a prophecy. Och för några år sedan fick hon en profetisk tilltal. In a gem meeting online. Under ett gemmöte online. That she would sing and play for the Lord. Att hon skulle sjunga, lovsjunga och spela för Herren. One year later, och ett år senare, she had a divine encounter. Fick hon en gudsupplevelse. She now has a YouTube channel. Och nu har hon en egen YouTube-kanal. Plays and worships. Där hon prisar och lovsjunger Herren. And she plays in her church band. Och hon spelar också i församlingens band. Halleluja. Halleluja. The Holy Spirit will give us an attitude of praise and thanksgiving. Den helige ande är den som ger oss en ny attityd av tacksamhet till Herren. The cross is the basis of all thanksgiving. Korset är grunden för all tacksägelse. When Jesus Christ shed his blood, när Jesu blod rann på korset, he atoned for sin. Så betalar han syndens pris. And the penalty of sin. Och straffet som synden förde med sig. Because of the atoning blood of Jesus Christ. På grund av Jesu blod. We can be free of sin. Så kan vi gå fria. We can be free of the consequence of sin. Och friköpta från konsekvenserna av synd. We can be healed. Och helade. Delivered. Befriade. Blessed. Välsignade. Prospered. Och have peace of mind. Och få frid i vårt sinne. We can live a grateful life. Och vi kan leva ett liv i tacksägelse. På grund av Jesu verk. Amen. Amen. The shed blood of Jesus Christ, Jesu blod som rann, is the root
of all praise and thanksgiving. Är roten av all tacksägelse och pris. Every good thing that happens to us. Allt gott som sker oss. As Christians. Som kristna. Is because of the cross. Är på grund av korset. Saved, healed, delivered and blessed. Befriade, helade, välsignade. Jesus became a curse. Jesus blev en förbannelse. That we might be blessed. Så att vi skulle kunna bli välsignade. He became poor. Han blev fattig. That we might become rich. Så att vi kan bli rika. He bore our sicknesses. Han bar våra sjukdomar. That we might be healed. Att vi, så att vi skulle bli helade. Amen. Now this grace. Den här nåden. That we experience in these meetings, som vi upplever i de här mötena, and other places in the world people experience, över hela i världen, to heal, to deliver, to save, helande. This grace is that thanksgiving might abound to the glory of God. Den här nåden har vi fått för att Gud ska bli ärad. 2 Corinthians 4:15. Andra Korinthierbrevet 4 och 15. Grace, everyone say grace. Guds nåd, having spread through the many, har spridit sig till de alla, may cause thanksgiving, och kommer resultera i tacksägelse, to overflow, att överflöda, to the glory of God, för Guds härlighet och ära. When this grace comes upon you, när den här nåden kommer över dig, heals you, delivers you, han helar dig och befriar dig, saves you, blesses you, räddar dig och frälser dig, that grace should overflow, så ska den här nåden överflöda, to the glory of God, till Guds ära. That's why people should testify, därför ska vi vittna om, so that that grace can overflow to others. Det som Gud har gjort, så att den här nåden överflödar till andra människor. Many of you are here today because someone else told their story. Många av er är här därför att någon annan har vittnat om deras berättelse. Many times just hearing the story, the anointing comes on people and they believe that God can do it for them. Och ibland räcker det med ett vittnesbörd som du hör och som skapar tro i dig. Att some people are healed just listening to testimonies. En del personer blir helade av att bara lyssna på vittnesbörd. So that this grace may abound in thanksgiving to the glory of God. Så att den här nåden ska överflöda till Guds ära. I was having a look at the YouTube channel. Jag tittade på vår YouTube-kanal. And by God's grace, och genom Guds nåd, 326,000 times, så säger jag 326,000 gånger, someone shared a video. Så har någon delat en video. Someone shared a video. Så någon delat 326,000 times. 326,000 gånger. A simple way of doing evangelism. Ett enkelt sätt att evangelisera. A simple way of blessing others. Och att välsigna andra. Is don't keep it to yourself. Är att inte behålla välsignelsen för dig själv. You take a video. Du tar en video. And you send it to a friend. Och skickar den vidare till en vän. Encourage them. Och uppmuntra någon. You're in a meeting, God blesses you. Gud välsignar dig i ett möte. You tell your family, och du berättar your friends. För dina vänner och familj. And in this way, the grace overflows. Och på så sätt så överflödar. So that many can give thanks to the Lord. Så att alla eller många kan ge ära till Herren. Turn to your neighbor and say, don't keep it to yourself. Vänd dig till din granne och säg, behåll inte det här för dig själv. You know, heaven is a real place. Himlen är en verklig plats. It's a real place. En verklig plats. You can experience heaven. Du kan uppleva himlen. Jesus said that the kingdom of heaven is within you. Jesus sa att Guds rike är inom oss. Heaven is filled with thanksgiving. Himlen är fylld med tacksägelse. For the work of Jesus Christ at Calvary. För Guds Revelation 7:9. Uppenbarelseboken 7:9.
And every tribe, people, tongues, nations, folk och tungor, nationer, a great multitude, stora skaror, with a loud voice saying, salvation belongs to our God, säger att frälsningen who tillhör sits vår Gud, on the throne, som sitter på tronen, and to the Lamb, och till lammet. And the elders and the four living creatures fall down before the throne. Och de äldre föll ner inför tronen. Saying amen, blessing, och säger, amen, and glory, välsignelse, and wisdom, härlighet, thanksgiving, dom och tacksägelse, and honor, and power, och kraft, and might, och makt, be to our God vår Gud, forever and ever. Amen. Amen. Praise God. So that's what's happening in heaven. Det är det som händer that's i himlen. What's happening in heaven. And the kingdom of heaven is among us, och Guds within rike us. And the Holy Spirit moves among us, och den helige ande rör sig, to bear witness to Jesus Christ. För att vittna om Jesus Kristus. It's really important to have an attitude of thanksgiving. Hur viktigt är det inte att ha en attityd av tacksägelse? When you get up in the morning, när vi vaknar på morgonen, and the devil wants to come and put negativity on your head, djävulen ger oss negativa tankar, fear, anxiety, oro och fruktan. Stand up, lift your hands to heaven and praise him first thing in the morning. Herren på morgonen. Thank him. Tacka honom. Hallelujah. And watch the atmosphere change. Och se hur I'm telling you, atmosfären förändras. Thanksgiving is a manifestation of faith that connects with the anointing. Är en manifestation av tro som kopplar dig till smörjelsen. Don't let your mouth just talk. Säg inte bara saker. Turn to your neighbor and say, discipline your mouth. Vänd dig till din granne och säg, disciplinera din mun, din tunga. How do we enter into the presence of God? Hur går vi in i Guds with närvaro? Thanksgiving. Genom tacksägelse. Psalm 95:1. Let us come. Låt oss komma. Before his presence. Inför hans närvaro. With thanksgiving. Med tacksägelse. Psalm 100:4. Psalm enter his gates with thanksgiving. Gå in i hans portar med tacksägelse. And into his courts with praise. Och in i hans gårdar med. Be thankful to him. Pris lovsång. Be tacksam. And bless his name. Och välsigna hans namn. Hallelujah. You know, when we travel, när vi reser from place to place, från plats till plats, sometimes things don't go quite like you'd like them to. Så går inte allting som alltid som vi hade tänkt. And Sarah, come and tell me about kitchens. Sarah, Airbnb kan du berätta kitchens för mig om give her a clap, kök, everyone. Now this is my daughter. Det här är min dotter. She makes sure I'm well fed. Hon säkerställer att jag she's äter a very good cook. Bra mat. But how do Airbnb kitchens sometimes test your Thanksgiving? Men hur funkar det i Airbnb kök ibland? Very strongly. It's not always well stocked. Det är inte alltid fullt med mat. The knives are blunt. Knivarna är slöa. The appliances sometimes don't work. Och kastrullerna är förstörda. So sometimes it's like camping. Och ibland känns det som en campingplats. But I'm learning, men jag lär mig to give thanks in all circumstances, att vara tacksam i alla rejoice livets always. Amen. And there's a grace that comes when you do. Amen. And Verity, where's Verity? Verity, where are you? Verity, come. So we arrive. Vi kom till Sverige. I think 11:20 in the evening. 23:30 på kvällen. We didn't get out of the airport to I don't know 1 a.m. or something. Vi kom inte därifrån flygplatsen förrän klockan 1 på morgonen. So what happened to you in Stockholm airport? Vad hände med dig? I'm watching everybody's bags arrive apart from mine and I hear the Lord say it's not there. But everything mig, will be okay. Saknas. So when did you get your bag? När fick du din väska? Yesterday. Hallelujah. Are you praising the Lord?
Prisar du Herren för det? Amen. God bless you. So, you know, in this life, you will have troubles. Så går vi igenom problem. Turn to your neighbor and say, I'm sorry, but it's true. Säg till din granne, jag är ledsen, men det är faktiskt sant. Jesus said it. Jesus sa det. And then he said, be happy. Men han sa, var glad. I have overcome the world. Jag har överkommit världen. So in your problems, give thanks. När problemen kommer, keep praising him. Var tacksam i alla fall och lovsjung honom. Just keep praising him. Det gör bara djävulen irriterad. Keep thanking him. Fortsätt att tacka honom, Jesus Kristus. So maybe you've got an issue in life of pain or disease or something. Du kanske har många problem i livet med smärta och etc. A simple way of praying. Ett enkelt sätt att be då is giving thanks. Är att ge honom ära och lovsjunga honom. Thank you, Jesus. Tacka honom. And then you thank him for the promises of God. Och tacka honom för hans löften. Thank you, Jesus. Tack Jesus. My problem is finished. Mina problem är because över. You said it is finished. För du sa allt. Thank you, Jesus. Tack Jesus. By his stripes I am healed. Genom dina sår är jag because it is written. Därför att det står så. By his stripes we are healed. Genom hans sår är vi helade. Thank you, Jesus. Tack Jesus. You are healing me now. För att du helar mig nu. Because your word says. För ditt ord säger. I am the Lord your healer. Att jag är Herren din läkare. Not I was. Inte att jag var. Not I will be. Eller att jag kommer bli. I am. Jag är. So thank you, Jesus. Tack Jesus. You're healing me now. För att du helar mig. You're delivering me now. Du botar mig. You're providing for me now. Du ger mig det jag behöver. You're saving me now. Du frälser mig you're nu. You're forgiving me now. Du förlåter mig just I nu. I am free. Jag är fri. Hallelujah. Hallelujah. So be a temple of praise. Var ett tempel av lovsång. 2 Chronicles 7:3. Andra krönikebrevet. When all the children of Israel saw. När Israels barn såg. How the fire came down. Elden kom ner. And Jesus said, and John the Baptist said, he will baptize you with the Holy Spirit and with fire. Jesus sa att Johannes döparen skulle. Your temple should be a place of fire. Eld. They saw the fire come down and the glory of the Lord on the temple. Över templet. What happened? Vad hände? They bowed their faces to the ground. De böjde sina ansikten mot marken. On the pavement. And worshipped and praised the Lord. Och tillbad och lovsjung Gud. Saying, for he is good. Och sa, för att his du är god. His mercy endures forever. Din nåd. God wants you to be a temple of thanksgiving and praise. Att du ska vara ett tempel av lov. Turn to your neighbor and say, stop complaining. And praise him. Och börja prisa honom istället. Be thankful. Var tacksam. For all things. För allt. Because every good thing. Därför allt gott. Comes from above. Kommer från himlen. The fact that you breathe. Comes from above. Det faktum att du andas kommer från Herren. Every blessing comes from above. Alla välsignelser kommer ovanifrån. If you can walk, om du kan gå, if you can work, om du kan arbeta, if you can do studies, om du kan studera, if you have good relationships, om du har goda relationer och familj, if you have a house, a roof over your head. Be thankful. Tak över huvudet. Var tacksam. Recognize where your blessing comes from. Förstå var din välsignelse kommer ifrån. And give him thanks. Och ge honom. Some people are like, give me. But you never thank the Lord for his goodness. Amen. För hans godhet. Every good thing comes from above. Alla goda gåvor kommer ovanifrån. Turn to your neighbor and say, don't forget to thank him. Glöm inte att tacka honom. Leviticus 22, verse 28. When you offer a sacrifice 3 Mosebok 22, of thanksgiving to the Lord, när du ger ett tacksamhetsoffer till Herren. So he's saying, when the Israelites come and they offer a sacrifice of thanksgiving, whatever, an animal, whatever it is. Så när israeliterna gav ett tacksamhetsoffer till Herren. Don't do it as an act of religion. Så ska de inte göra det som en religiös ceremoni.
For example, till exempel, only worshiping when you're in church. Att bara tillbedja honom när du är Hello? I kyrkan. When you offer a sacrifice of thanksgiving to the Lord, offer it of your own free will. När du ger ett offer, ett tacksamhetsoffer till Herren, ge det av fri Have vilja. Have a grateful heart. Med tacksamhet, tacksamt hjärta. A grateful heart. Med tacksamt hjärta. Have a grateful heart. Ha ett tacksamt hjärta. I'm talking to someone tonight. Jag talar till någon här ikväll. Your heart is not grateful but bitter. Ditt hjärta är inte tacksamt but bittert. Look what he did to me. Look Se what happened to my life. Och vad som hände Look till mig. Look all these terrible things and you're bitter about life. Och du är bitter över ditt liv. Get over yourself and begin to thank him and praise him. Se förbi dig själv och börja tacka honom istället. Your bitterness is digging a deeper pit for yourself. Din bitterhet gräver ett djupt hål för dig själv att ramla i. Thanksgiving draw the anointing down on your life. Och låt dra ner Herrens smörjelse över ditt liv. So give thanks in everything. Ge tack och lov i allt. 10 lepers. 10 spetälska. All were sent to the priest. Alla skickades till prästen. All were healed on the Alla way. Alla var helade på väg till prästen. But only one recognized. Men endast en who healed him. Förstod vem som hade grateful. Botat honom och var tacksamhet och var tacksam. Sometimes ibland in our culture people treat God like shopping. Att folk behandlar Gud som en handels they come in they want God to fix them or whatever de kommer in och begär saker från Gud and they go out och går därifrån and they're not grateful utan att vara like tacksamma the nine lepers bara som de nio they got what they wanted de fick vad de ville the problem is problemet är detta What you receive tonight, vad du har fått ikväll, you receive in the spiritual realm. Tar du emot i den andliga verkligheten. If you get a new organ or you get new bones or the pain is gone or your deaf ears open, you received it from Jesus Christ. Om Gud öppnar ditt hjärta och ger dig nya organ i kroppen, så har du fått det från Jesus. When you leave this place, när du lämnar den här platsen, if you go back to your fleshly stuff, om du går tillbaka in i dina köttsliga sätt, and you leva, do not maintain your healing in the spiritual place, och inte underhåller ditt helande i den by här being andliga grateful, verkligheten, genom by giving thanks to the Lord, och genom tacka Herren, by walking in righteousness, och genom att vandra på ett rättfärdigt sin sätt, no more, synda inte mer, that nothing worse happens to you, så att inget värre. God is not a shopping center. Gud är ingen Tesco, whatever it is. Hallelujah. He's not. He's a heavenly father. Han är vår himmelske fader. You who are parents, ni som är föräldrar, when you give good things to your children, när du ger goda gåvor till dina barn, you want them to be grateful. Så vill du se att de är tacksamma. If you give your child a gift, om du ger ditt barn en gåva, and they don't open it, och de inte öppnar den, and they walk away from it, utan går därifrån, that grieves the parent. Så smärtar det föräldrarnas hjärta. Our Father in heaven is generous. Vår far i himlen He's är the generös. Giver of good gifts. Han ger oss goda His gåvor. His grace is poured out to all. Hans nåd är to the good and to the bad. Alla människor, till de goda och till de onda. But let us be grateful. Men Amen. Låt oss vara Praise Tacksamma. God. The Bible teaches us how we can engender, how we can develop an attitude of thanksgiving. Bibeln visar oss hur vi ska kunna utveckla den här tacksamhetsuttrycket. When things are particularly difficult in my life, när saker är svårt för mig i mitt liv, I edit testimonies I video edit testimonies så redigerar jag vittnesbörds videor it changes the atmosphere och det förändrar hela atmosfären runt omkring mig
Meditating on the works of God. Genom att meditera på Guds verk. Will create thanksgiving. Skapar en tacksamhet. And praise. Uttryck och lovprisning. When things are bad. När saker går illa. The devil wants you to focus on your problems. Så vill djävulen få dig att fokusera på dina problem. Instead. Istället. Meditate on the works of God. Meditera på Guds ord. We ready? Psalm 75 verse 1. We give thanks to you, O God. Vi tackar dig, Herre. We give thanks. Vi tackar dig, Herre. For your wondrous works. För dina fantastiska underbara verk. Declare that your name is near. Vi proklamerar att ditt namn är här. As you see the Holy Spirit come healing and delivering people. När du ser hur den helige ande verkar hos människor här. It is a manifestation of the name of Jesus. Så är det en manifestering av Jesu namn. His name is near. Hans namn är healing lungs. Nära. The lady who needed this the walker. Den här damen som gick med den här couldn't walk. Hallelujah. And each week we're seeing people deaf receiving their hearing, när döva får sin hörsel, with lameness being able to walk, all these things, meditate on them. Meditera på dem och tänk på dem. The Bible says, rejoice always. Var glad alltid. Don't let life, låt inte livet, or the devil, eller djävulen, or the people around you, eller människor runt omkring dig, to steal your joy. Stjäla din glädje. Keep praising the Lord. Fortsätt att lovsjunga och lovprisa Herren. Rejoice always. Var alltid glad. Pray constantly. Bed alltid. Give thanks in all circumstances. Och ge honom tack i alla livets. Joy is precious. Förhållanden. When tribulation, persecution comes. Glädje är dyrbart när förföljelse kommer. Challenges in life. Och utmaningar. Thank him. Tacka honom. In all circumstances. Inom alla. Keep your joy. Livets. Keep praising him. Förhållanden. Lova honom och prisa honom. The feeling of happiness. Den känslan av glädje. Is the product of joy. Är en produkt av. Joy is a discipline. Glädje är en disciplin. Happiness is a feeling. Ja. Hallelujah. Joy is grace. Glädje är en nåd. It's a gift from God. Det är en Guds gåva. We can participate with God. He does his part, we do our part. Vi kan arbeta tillsammans med Gud. Han gör sin del we och vi gör vår del. Joy. Vi väljer glädje. He gives joy. Och han ger oss glädje. Amen. Thank you, Lord. Tack, Herre. Praise God. One generation, Psalm 145 verse 4. One generation shall praise your works to another. En generation and shall declare your mighty acts. Och kommer deklarera dina mäktiga gärningar. I will meditate on the glorious splendor of your majesty. Jag ska meditera över den and on your wondrous works. Och dina fantastiska verk. We meditate on his glory. Vi mediterar på hans härlighet. And we meditate on his works. Och på hans verk. Meditate on the word of God. Meditera på Guds ord. And then give him thanks. Och ge honom lovprisning och tack. Thanksgiving. Tacksamhet eller there is power in thanksgiving. Det finns en kraft i tacksägelse. Because thanksgiving is an expression of faith. Tacksägelse är ett uttryck av tro. Be anxious for nothing. Oroa er inte för något. So get rid of all that anxiety and that fear. Släpp oron. But in everything by prayer and supplication. Utan genom bön och kallan. With thanksgiving. Med tacksägelse. Let your requests be made known to God. Låt era önskningar bli kunniga inför Gud. So you're praying, Father, I commit to you my finances. I believe that you are providing for me. I thank you, Father, that you're doing this now. Jag överlåter mina finanser till dig. Jag tackar dig för att du gör det här för mig nu. And then it says, and the peace och Guds frid of God, som
which passes all understanding, som övergår allt förstånd, will keep you, kommer att bevara your ditt heart, hjärta, your mind, och ditt sinne, in the knowledge and love of God. Amen. Thanksgiving has power. Tacksägelse har kraft. It draws the anointing. Det drar ner Guds smörjelse. Why don't you stand and just begin to praise? Ska vi stå upp tillsammans? Begin to praise Him. All those who are able to stand, just begin to praise Him. Begin to praise Him. Before you do so, just remain standing. What did Jesus do at the Last Supper? Vad gjorde Jesus under den sista måltiden? He took the bread and he took the cup. And he gave thanks. Han tog brödet och koppet och han gav tacksägelse. He blessed. Han välsignade. He did the same thing when he took the fish and the bread with the thousands of people. He looked up to heaven and he blessed. Likaså, he gave thanks. När han tog fiskarna och brödet och tittade upp mot the himlen. The thousands were fed at his thanksgiving. Och han, and the body and blood of Jesus Christ continues to have effect today, for which he gave thanks and praise. Amen. Now begin to thank him. Begin to thank him. Lift your hands to him. Come on, lift your hands. Lift dina händer. Lift your hands. Lift dina händer. And begin to thank him. Och tacka honom. For who he is. För den han är. For all he's done for you. För allt han har gjort för dig. For bringing you into this meeting. För att han tog dig hit. For healing you. För att han healar dig. For delivering you. Och befria dig. For doing all the things. För alla de that you have yet experienced. Som du har. Thank him for delivering you of pain. Thank him for delivering you from evil. For healing your child of autism. For healing your brain damage. For healing your cancer. Online, begin to thank him. Stand up online and praise him. Praise him. Praise him. Praise him. Thank you, Jesus, for your anointing in this place, healing and delivering your people. Thank you, Jesus, for saving people. Thank you for your anointing coming through onto people right now, changing people's lives. We praise you. We thank you, Jesus. We give you glory, honor. Lord, every good thing comes from above. We praise you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We praise you. Praise you. Praise you. As you praise him, give him your requests. As you praise him, make your supplication. As you praise him, pray. As you praise him, pray. Let your prayer be praise. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.